Där är skattningskatten. Den brukar gå lite här och där. Jumma Mubarak. Får jag kram? Ja, det får du. Ja, självklart. Hur mår du? Hur mår du? Mår du bra? Ja, jag mår bra. Ja. Här är mamma. Ante Umi. Ja, har du bra Ante Umi? Hej då. Detsamma. Snoken! Det var en rolig historia. Fyra grabbar kom med en bil framför grillen här och väntade på Aldo. Och Aldo kom, de gick ut alla fyra och tänkte slå honom, men det gick inte. När han gick upp, alla försvann. Aldo gick hem, tog en liten kniv och gjorde sönder alla däck, fyra stycken. Efter några dagar han tog en av varje och avgjorde med dem vad de gjorde, jag vet inte, men det hände inte här. Men det var väldigt mycket sånt när vi var små. Vi var väldigt drivna, alltså vi var inte så här elaka kriminella, men vi var drivna. Detta är Aldo Koliander, en lokal legend i min hemort Skarpnäck. Han var en av 2000-talets främsta svenska tungviktsboxare. Trots att vi bor en minut ifrån varandra lever vi två skilda verkligheter. En dag frågar jag Aldo om han vill ses och spela in en dokumentärfilm. Aldo ställer upp och kort därefter har vi vårt första möte. Hej! Välkomna! Från 39. Segrare med domarösterna 2-1. Aldo Koliander! Ja, det är inte alla som håller med dig här, Paolo. De borde skämmas. Många som känner mig vet att jag borde bli världsmästare. Absolut, alltså, det är inget snack om det. Jag borde varit världsmästare flera gånger om, tror jag. Jag borde ha tagit flera titlar. Förstår du? Jag borde varit världsmästare kanske 5-6 gånger i mitt liv. Boxningen, när du går in i ringen i boxning så lär du dig att försvara dig själv. Du lär dig olika sätt på att försvara dig mot en motståndare. Och när du lär dig de här olika teknikerna så bemästrar du en viss makt. Boxare har en viss makt. Det finns dock makt utanför boxarens räckvidd. I Aldos största projekt strävar han efter dessa högre maktpositioner med boxningens största ikon som förebild. Muhammad Alis fascination, det var inte hans boxning, det var hans mun. Förstår du? Ali, han var politikern som satte boxningen på kartan. Solens frihetsparti då? Det är ett ganska ovanligt namn för ett politiskt parti. Mm. Och var kommer det ifrån? Det kommer från att jag älskar solen. Jag älskar solen och jag älskar frihet. Jag tycker alla människor borde få känna en del av solens frihet. Så jag döpte det till Solens frihetsparti. Vad är det solen symboliserar? Solen symboliserar den svarta solen. Den svarta solen? Den svarta solen. Den svarta solen. Vad betyder det? Det får man ta reda på själv. Jag mötte Aldo första gången år 2018. Valår. Bland slagord och självsäkra politiker med armarna i kors stack en affisch ut. Det var Aldos ansikte som mötte min blick när jag tittade upp mot posten för ett Solens frihetsparti. Det är Frimura ordens frisyr. Det är pyramider och schackbräda. Schackbrädan på vänster sida, pyramiderna på höger sida. Kan du förklara mer vad symboliserar pyramiderna och schackbrädan? Blackland. Black Illuminati.
företag som jag jobbar med. Nej, nej. Jag är ingen frimurare. Jag önskar att jag kunde bli och få lika mycket makt som dem. Det ska vara nice. Men mer konkret då, om du vet den vanliga vänster till höger skalan. Vi är ultra höger. Vad sa du? Ultra höger. Ultra höger? Mm. På vilket sätt då? Undrar du? Ja. Och i det här fallet har jag sett på senare år att Sverigedemokraterna och Moderaterna har fått väldigt mycket spridning genom att gå till höger. Och jag vill att vänstern, som jag är egentligen, ska bli höger. Jag vill att vänstern ska gå till höger. Och genom så kommer vi ta tillbaka makten till folket. Så jag tänker. Du säger ofta, alltså, som till exempel när vi snackar politik, att du tänker annorlunda än många andra. Jag tänker annorlunda. Har du, alltså, funkar det tvärtom? Har du ofta svårt att förstå vad andra tänker? Nej, jag tror inte folk tänker, om jag ska vara ärlig. Om folk hade tänkt, då hade inte världen sett ut så som du gör idag. Hur reagerade folk runt dig när du berättade att du skulle ge dig in i politiken? Folk var skeptiska. Jag är en väldigt extrem människa. Jag är inte som alla andra människor, utan jag har mina idéer och har min syn på hur saker ska vara. Alltså, folk trodde inte att jag skulle skapa partiet. Folk trodde att han snackade bara. Så när vi skapade partiet började folk höra av sig. Du har skapat partiet. Shit, vad coolt. Jag ska rösta på det. Jag ska rösta på det. Och folk känner mig från boxningen. De vet att jag är en explosiv människa och liksom har väldigt mycket liksom i hjärtat som jag vill få ut. Skarpnik är Aldo Koliander. Överallt man går känner man folk som känner igen. Det är första gången jag vinner. Han är skitstark, jag lovar er, han är skitstark. Han brukar baka pizza hela dagarna, så han är jättestark i under armarna. Tjena. Tjena. Har du några däck som ska hända i kameran? Kolla kameran. Du skulle inte kalla dig en kapitalist. Jag vill göra något gott för dig. Mm. Förstår du? Sen kan du kalla det för kapitalist eller socialism eller du kan kalla det för vanföreställningar. Du kan kalla det för storhetsvansinne. Det spelar ingen roll. Jag vill bara att folk ska få det lättare. Det är det som är min ambition. Och hur jag gör det är på mitt sätt. När Aldo säger att han vill ge allt till folket börjar jag undra vad det hela egentligen ger honom. Jag vet inte fan det där, jag kan känna någon gång. Finns en zinja här. Mannen, kom. Vi hittar dig. Men hade du, du har väldigt många mål. Jag har många mål. Hade du kunnat nöja dig med att... ett mål. Inte uppnå något av målen utan bara där du är nu och fortsätta så. Nej, det kommer inte hända. Var det din taktik eller blev det så? Ja, det var min taktik, för han var ganska tät så jag var tvungen att komma in från olika lägen och hitta slagen. Så är det bara, för att han visste att jag kom med vänster där tiden. Jag var tvungen ibland komma med den här finta, slå med vänster. Vad tyckte du om att publiken bur? Vadå, de kan inte, de är fulla. De vill se två idioter gå och slå på varandra. Det är väl helt okej. Hur ser din framtid ut? Den är ljus! Jag flyger upp i rankingarna. Det var det här som jag behövde. Jag tackar Gud, jag tackar mamma, jag tackar alla. Tackar hela Sverige för att vi har tagit i proffsboxning.
Och vad händer nu? Nu? Jag ska bli världsmästare, vad tror du? Jag ska bara fixa min hand, sen ska ni få se allihopa. Jag hade kapaciteten att bli en av de riktigt stora. Men vad var det som hände? Man fick lite storhetsvansinne. Jag bär väldigt mycket, inte ilska, men jag bär väldigt mycket orättvisa inom mig. Som jag tycker svenska staten behandlade mig orättvist. Men jag måste erkänna, de hade tålamod med mig för att de gav mig flera chanser. De gav mig jättemånga chanser. Man valde sin tuffhet för sin förnuft. Så att man hamnade i bråk. Det var inbrott, det var massa grejer som man gjorde. Det var rån, det var misshandel, det var allt möjligt, vapen. De gav mig jättemånga chanser och jag trodde att jag var någonting som inte kunde stoppas liksom. Jag kunde göra så som jag ville. Så det gick åt pipan faktiskt. Hela min plan gick åt pipan. Då var jag inlåst när jag upptäckte politik. Genom dimman börjar jag se Aldo tydligare. Bortom frimureri och politiska dubbelspel. Men när jag hjälper Aldo skriva på sin partibeteckning känner även jag den varma tryggheten i att sträva efter det ouppnåeliga. När du ser liksom människorna runt oss, men tycker du att de ser olika? Jag tycker de ser väldigt vilsna ut. Många människor som går och jobbar, vaknar och går och jobbar. De slutar nu. Vem fan vill ha det livet? Det är ingen som vill ha det livet. Det kan jag säga här och nu. Men du har ju barn också. Få barn. I tanken av familj någonting som liksom... Jag fick inte uppleva det. Och jag trodde du är väldigt, väldigt bitter. Jag och tjejen separerade. Vi brukade hänga här på kaninparken med ungarna. Och de växte upp här, men de flyttade till Umeå. Jag fick inte uppleva det. Det gjorde mig väldigt bitter faktiskt. Det gjorde så att jag ville ta över hela världen. Jag hade gärna sett en värld som inte hade existerat, som inte någon av de här ideologierna hade existerat. Där vi kunde leva fritt och kunde leva som vanliga människor och älska varandra och inte tänka på varandras hudfärg och sånt där. Jag har varit utsatt för rasism väldigt mycket i mitt liv. Så att jag har ju barn som är mulatter, förstår du? Och vilka ben ska de stå på? För det ska vara roligare om vi alla kunde ha varit i ett och samma båt och kunna umgås. Det ska vara roligare. Men nu är det inte så. Nu är det pengar som styr. Det är politik. Och det är sånt som man måste handskas med. Det är bara så det är i dagens samhälle. Like it och love it och hate it. Det är så det är. Tänk om av någon så här teknisk anledning så får Solens frihetsparti inte finnas längre. Vad hade du gjort då för att alltså hålla dig lycklig? Jag hade sprängt upp hela världen. Nej, det hade jag inte. Jag hade hittat på någonting annat. Jag hade hittat på en ny flagga och försökt erövra Sverige. En snyggare flagga än den gul och blå. Thank you.
Kronos! Blåa namn från Djurgården, Alexander Hallberg. I'm a leader. If I tell you I'm a leader, you just a breeder. Motherfucker, you a skeezer. Passa in i den etniska världen. Jag tänkte bonde, jag är bonde, eller vad? Du är bara bonde, jag är inte bonde, jag bor i Stockholm. Jo, men du har flanell. Vi har flanellkortar i Bondeland. Nej. Aldo, vill du vara med i Illuminati och gå in i kungafamiljen och sånt här shit? Ja. Varför? De är onda, du sa det själv. Det är intressant. Du sa det själv. De har skitmycket kunskap. Vad äter du på? Frågan. Ja, de har skitmycket kunskap och jag är intresserad av deras kunskap och historik. Jag älskar det. Jag står för det. Ni kan hata mig om ni vill. Ni kan säga att jag är en kyrk eller vad jag heter. Jag är haram. Jag är... Vad heter det? Vänta. Nej. De har något... Fan heter det? Mushrik. Nej. Sån här... Fan heter det? Jag älskar kaffe, ordet. Kaffe, tack så mycket. Säg kaffe, det spelar ingen roll. Jag är intresserad. Ja, men då fortsätter vi. Och det första jag skulle vilja veta är, när bestämde du dig för att du ville gå in i politik? Ja, efter vi gjorde en demonstration på Sergels torg för slaveriet i Libyen. Då hade jag hade gillat politik väldigt mycket, varit väldigt intresserad av politik från från Fredrik Reinfeldts tid började jag titta på politik. Så jag började liksom engagera mig och titta och lära mig olika frågorna och så här. Och då var jag inlåst när jag upptäckte politik. Så jag hade tid över till att kolla på kanalerna, till att läsa. Jag hade dator i cellen. Vi fick ha dator, de tog bort det. Och då lärde jag mig allt jag kunde om politikerna och de hemliga sällskapen. Och jag lärde mig allt som jag kunde få tag i. Jag sög upp en sån svamp. Allting jag kunde få reda på när det kom till politik. Men det var vid Fredrik Reinfeldts tid som jag upptäckte politik. Ja. Var det någon särskild fråga som tilltalade dig? Så på den tiden var det ju väldigt mycket så här om... Alltså den frågan som tilltalade mig just då i Sverige, det var att de skulle ta bort datorerna från rättspsykiatrin. Och den frågan fick mig till att förstå att politikerna hade koll på oss och vad vi gjorde, för att de hittade på en massa historier om att ja, de smugglade in vapen, de smugglade in knark och därför ska vi ta bort datorerna. Och jag ansåg att det var väldigt fel, för att det var ingen som gjorde sådana saker. Men de ville inte vi skulle ha kontakt med allmänheten. För att vi gjorde musik också på den tiden. Vi gjorde en massa musiklåtar som släppte på YouTube och vi fick väldigt mycket spridning. Och ja, det var så det var. Ljus som går på mord. Det är ingen annan som vill göra mörda. Mörda för att de sa, hör du då när mörda. Take your life, take your wife, that's mörda. Du vet det blir mord. Hamnade du då på den här demonstrationen mot slaveri? Det var en tjej, jag kommer inte ihåg vad hon heter. Hon är gambian, hon är ganska känd inom Facebook och sådär. De driver en grupp, jag kommer inte ihåg vad hon heter, konstigt nog.
och Fatou eller någonting sånt. Och hon drev, de skulle göra en demonstration, det var i samband med att CNN hade visat att slavhandeln i Libyen pågick. Och att de sålde svarta slavar för 50, 60, 70, 80 dollar styck. Och det kom ut i CNN och hela världen reser sig upp och gick emot det. Och överallt i England och i Amerika och i Bryssel, överallt var det demonstrationer mot slaverien. För att folk trodde att det var där det blivit borta. Men det visade sig att det inte var det. Det var ju flyktingar de tog som försökte komma till Europa. Det var de som blev strandade i Libyen och vart kidnappade och tagna som slavar. Så det som hände var att hon skulle göra en manifestation på Sergels torg. Och jag hittade hennes sida på Facebook. Så jag skrev till henne. Hon sa hej Aldo. Hon visade vem jag var. Så jag sa hej. Jag skulle vilja vara med på manifestationen om slaveriet i Libyen. Och hon sa till mig, ja du är välkommen. Jag sa jag skulle gärna vilja hålla tal. Och hon sa ja. Jag vill kolla igenom talet som du har. Så jag hade skrivit upp ett tal med den dåvarande flickvännen som jag hade. Så skrev vi upp ett tal. Jag pratade och hon skrev, för jag är inte så bra på att skriva. Så hon läste talet när vi kom dit. Och hon godkände det. Och sen därifrån fick jag vara med. Framtiden. Svårt att säga, det är deras beslut. Jättebra. Tack så jättemycket Helena. Nu är det dags för matchen. Vi lämnar över till Robban och Paolo. Aldo Colliander. 11 matcher har han gjort som proffs. 10 har han vunnit, en förlust bara. En omdiskuterad förlust. Av de 10 vinsterna är hälften på knockout. Men jag och Paolo pratade tidigare om motståndaren från USA som hunnit bli 38 år. Han är 10 år äldre än Aldo. Han har en meritlista som innehåller 49 segrar på 58 matcher. 41 av dem är på knockout. Ja, det här är farligt. Och det är frågan om det är för tidigt för Aldo att möta en sån här bra motståndare. Men det viktiga nu, det är att han måste kliva in och bestämma. Ja. Gustav den femte, den tolfte, den åttonde, den sjunde. Vad är vatten? Vad dricker man vatten? Där, toaletten va? Här. Vi sparar. De har ju så mycket boxning, så mycket tradition och allt. Det är klart att det avspeglas och de är många som boxar så. Nu ska vi höra domslutet. Det ska bli väldigt intressant. Vi har ett delat domslut. Mm. Delat domslut. Domare Wilhelm. 38-38. Islänningen har oavgjort. 38-39. Domare Hög. Danmark en poäng upp. 37-39. Segrare med domarösterna 2-1. Aldo Colliander. Ja. Det är inte alla som håller med det här, Paolo. De borde skämmas, tycker jag. Men han boxade fantastiskt bra. Boxning är inte bara att gå framåt, det är att träffa. Men det var i alla fall en underbar kamp. Poängseger för Aldo Colliander. Och det ska vi komma ihåg. Det är hemmaplan. Det är nordiska domare också. Och matchen var ju trots allt. Trots att det var Colliander som segrade så var det ju långa stycken en ganska jämn fight. Det var en kamp mellan två starka boxare. Ja, på slutet tycker jag att det var jämnt. Men jag tycker att han lyckades plocka ett sånt stort försprång i de två första ronderna. Så att det... Ja, men jag tycker överhuvudtaget att den här islänningen haft lite konstiga domslut. Så att... ja. Nu lyssnar vi på Aldo Colliander. Nu kommer han bli...
Jag tycker det är otroligt tråkigt att publiken buar åt Aldo Koliander. Han gjorde det han kunde. Sen hur domarna fördelar sina poäng, det är liksom inte hans sak. Men eftersom att jag reser bort och vi har inte studion hela kvällen, så kanske det får bli så. Men ska jag ta upp, för jag... Vi kommer spela, det kommer bli 3 avsnitt. Alltså det här, så nu nästa del. Aldo, vill du berätta ämnena vi kommer ta upp i nästa del? Ja. Du skrev till mig och ville att jag skulle ta upp ett ämne, så jag kollade upp det om PDD. Vad heter det? PDD, han. Puff Daddy. Antagelsen som har med Beyoncé, Jay-Z, Casey. Det är därför jag är intresserad. Loa, varsågod. Ja, du får ordet. Alltså, ska... Så, jag... tack Loa. Kanon. Många politiker och Ryssland har... De har tagit efter det på senare år. Om man kan kolla från valet då och nu vad Ryssland och Kina har gjort. De har gått in i Afrika mycket mer. Afrika är ett makabert stort... Och Afrika är i behov av väldigt, väldigt mycket som Europa kan tillföra. Och jag tycker att afrikaner och europeer ska komma ihop och jobba tillsammans och göra världen bättre. Det är en av mina största mål i livet. Alltså ungefär som att man då skulle skapa en union av länder som EU, fast för, alltså med Afrika också. Med Afrika och Latinamerika också. Okej. Okay. Det är min akilleshäl. Det är någonting jag har drömt om sedan jag gick in i politiken ordentligt. En global union med Afrika och Latinamerika. Tror du att det är någonting du någonsin kommer kunna förverkliga? Man vet aldrig. Allting är möjligt. Allting är möjligt. Men det är svårt. Det är inte lätt. Mm. Det är svårt. Vet. Man har mycket problem på egen front. Med olika myndigheter och sådär. Man har varit dum när man var yngre, man gjorde massa dumma saker och nu får man ta stryken till det. Men jag är optimist och tror att det kan gå igenom. För vi har väldigt mycket afrikaner och det gäller att för ett barn som är född i Afrika och gå tillbaka till Afrika och förklara idén. Och när man förklarar idén så kommer man kunna förverkliga det. Allting börjar med en idé, sen måste du lägga det på pränt. Så. Ja. Ja, vad är det vi har framför oss här? Det här är en så kallad Aldo-burgare. Det är Skarpniks egen hamburgare från piloten. Och det är Memme och Nedjo som har med hjälp av mig kommit på den. Det är den största hamburgaren i hela Stockholm. I hela Stockholm. Är det officiellt? Ja, de har det. Det är Adana-kött. Det är det som gör det så jävla god. Det är lammfärs. Och massa såser. Jag vet inte om de har ost på idag. Det är olika när jag vill ha ost eller inte. Men det är just Adana som gör den speciell. Så... Det är skitgod. Jag äter den så jävla mycket. Jag har inte ätit den på länge. Men nu är jag tvungen att visa den för er. När den
när ni var här och filmade. Hur var jobbet i helgen? Det var bra. Mm. Det var bara... Det var, var det här det eller? Det var folk från TV här. Jaha. Folk från TV4, SVT. Jag vet inte vad de hette alla. Vad skulle de filma? De skulle inte filma någonting. De skulle ha ett avslut på programmet Alla mot alla. Och de var här. Ett av många kändisar. Ebba von Sydow, jag vet inte. Hon och ett av många andra från SVT, reportrar. Men Filip och Fredrik var inte här. Synd. Var du vakt då eller? Ja. Behövde du kasta ut någon? De var fulla. De kom hit med värsta bussen. De hade så här musik som spelade över hela arenan. Nej. Shit, du missade jag. Spelade musik, värsta bussen, skitstor buss. Fast buss typ. Kom polisen? Polisen var inte så här, de brukar alltid vara här. Men just när de var här så var det inga poliser här. Sammanträffande kanske. Det blev inga spionuppdrag på... vad heter det i nya stället? Det nya stället där det är skarpt nu. Det är några små barn som har det. De försöker driva hamburgerbar. Det är det hamburgare som är ja, nej, jag snackade om den nya baren. Den nya rivalen. Typ.